den 15 september fyller Lilla Aktuellt 30 år. Allra första Lilla Aktuellt. Och det vill vi fira tillsammans med er. På vår födelsedag har du och din klass chansen att vara med live i Lilla Aktuellt skola direkt från klassrummet. Vi kopplar upp 32 klasser från hela Sverige. Fredag 15 september klockan 10 är det som gäller. Låter det kul? Ja, jag vet. Säg åt din lärare att anmäla din klass i Duo-appen senast 1 september.